Vi knyter våra nävar och vi sträcker dem mot skyn. Vår vrede skummar som en stormvåg. Men när vreden är för sen har dess upphov hunnit fly. Och kraften rinner ut i sanden. Jag tror det ser mörkt ut. Jag tror oppositionen inom det som tidigare var KPML. Det håller på att förflackas och tas över av feminister och HBTQ-personer och farbeter och det är för människor egentligen. Så att